Buenas tardes. Les recojo un sistema. Men. Son ser dejar yo boda. Negativo. Son vi canyora dan hartil positivo. ¿Qué onjo? Son yo escuela multiplicar dan man negativo. So for yo y ono do. So for yo negativo 3s. Plus 5t. Elika med negativo 23. Sen har vi 5s. Minus 5t. Är lika med 35. Så den här blir 0. Så har vi bara 2s här. Är lika med. Vi har 12. Så dividerar med 2. Dividerar med 2. Så får vi s är lika med 6. När vi är klart med den så. Det är lätt att räkna t. Så om vi kan använda 2 där. Ja. Så har vi 5s. Minus 5t är lika med 35. Vi ville ha t. Så plus 5t där. Plus 5t. Minus 35 där. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi bara 5t. Är lika med 5s minus 35. Så 5 multiplicerar med 6. Det är ju s är 6. Så 35. 30 minus 35 är negativ 5. 50. Dividerar med 5. Så t är lika med negativ 1. Så om vi ska skriva svaret. Så s är lika med 6. Och t är lika med minus 1. Okej, ska vi titta på nästa då? B. Här är ju jättemånga decimaler. Om ni har svårt att jobba med decimaler, ni kan göra den till heltal. Till exempel om jag multiplicerar den här med 10 och den här med 10. Så får jag 8s. 8s. Minus 50 plus 15 är lika med 0. Sen är det 3s plus 9t minus 27. Är lika med 0. Så ser ni att det blir lättare att fixa. Så, om jag skulle multiplicera den här med 9 och den här med 5. Så blir det 72 s, så det här med 45 t plus 100 35 är lika med 0. Ja, jag måste få titta på min miniräknare. 9 multiplicerar med 15. 135 igen. Sen vi har 15 s addera med 45 t. Subtraherar med 5, 3. 13 är lika med. Ja, den här är 0, den där är 0. Så har vi 87. S är lika med 0. Det betyder s är lika med 0. Okej, okay. Kan använda något annat nu då. Så har vi, kan använda den här. Så har vi 3s. Plus 9t minus 27 är lika med 0. Så plus 27 där. Den här är 0 därför att. Ja, okej då. Minus 3s där. Jag ska göra så också. Minus 3s plus 27. Så den här är 0, den här är 0. Så har vi 9t är lika med negativ 3s plus 27. Så har vi 9t. Är lika med negativ 3 multiplicerar med 0 plus 27. Så den här är 0 egentligen. Så 9t är lika med 27. Dividerar med 9, dividerar med 9. Så t är lika med 3. Så s är lika med 0. T är lika med 3.